Skulle du träffa honom här? Nej, varför tror du det? Inget, bara... Du försöker bara få ihop det. En kvinna kommer fram till en man, han sitter där på bänken i lugn och ro. Ja, du kysste mig i nacken. Ja, eller hur? Vad i helvete håller du på med? Ungefär så. Ungefär så, ja.